Svaret är ja. Kammaren övergår då till att debattera skatteutskottets betänkande 21, återinförd skattereduktion för gåvor till ideell verksamhet. Ordet går först till Tony Haddou, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, det finns ett grundläggande skäl till varför Vänsterpartiet är emot det här förslaget, och det grundar sig i vår syn på hur välfärdssamhället ska organiseras. Det finns ju flera olika sätt att tänka kring det, men för oss är det självklart att staten ska ha det övergripande ansvaret för medborgare och invånare. Genom ett statligt ansvar för välfärden så kan resurser omfördelas genom skattesystemet mellan medborgare på ett rättvist sätt. Dessutom kan en välfärdsstat tillhandahålla tjänster som exempelvis vård, skola och omsorg på ett likvärdigt sätt för medborgarna. Vi menar att i ett jämlikt samhälle tar vi ett gemensamt ansvar för varandra och hjälps åt, och där ska lägsta nivån vara hög. Det är också ett mer demokratiskt sätt att organisera samhället på. Men vad jag förstår finns det ledamöter i den här kammaren som ser på välfärdssamhället på ett annat sätt. Dels har vi det som är mer marknadsliberala, som tror att marknaden kommer erbjuda de bästa lösningarna och där individen själv får skaffa privata försäkringar för skydd, och då behöver man sjukvård eller blir arbetslös. Sedan har vi det som vill ha mer konservativ inriktning, som tycker att välfärden ska grundas på en mer frivillig basis där det inte finns något gemensamt grundskydd för var och en. Där blir man utlämnad till familjen eller till ideella organisationers vilja att skänka pengar. Under lång tid har vi haft en stark generell välfärd i Sverige. Tack. Vi var ju länge det mest jämlika landet i Europa. Men så är det ju inte längre. Tack vare nyliberalismens framfart och övertro på marknadskrafterna. Det är också därför det här förslaget att få göra skatteavdrag för gåvor är så exceptionellt dåligt, och det ser dessutom otroligt omodernt. Fru talman! Skillnaderna i livsvillkoren ökar i Sverige, och för varje år som går blir Sverige mer ojämlikt. De rikaste drar ifrån och de fattiga lämnas efter. Faktum är att de fattiga blir fler. Jag vet att Vänsterpartiet och några andra partier har olika syn på fattigdom och vad det handlar om att inte ha råd med exempelvis det mest nödvändiga. Men för barn som växer upp under dessa omständigheter blir det ju allt värre. Vi har allt fler barn i Sverige som lever i familjer som inte har råd med det nödvändiga. Konsekvenser av barnfattigdomen är många. Det handlar om att bo trångt, leva med ständig oro, vara rädd, inte ha råd att byta ut trasigt, sakna kläder, sjukskriva sig när klassen har skolutflykt eller i slutet av månaden blanda ut mjölk med vatten för att ha råd. Det är dyrt att vara fattig, och pengarna räcker helt enkelt inte hur man än vrider och vänder på dem. Sorgligt nog vet ofta dessa barn allt om a-kassa, försäkringskassa, försörjningsstöd eller låga löner. Det här känner många barn till just för att man känner fattigdom ända in på skinnet. Men också för att många barn helt enkelt får vara med och tolka föräldrarnas papper från olika myndigheter. Den ekonomiska ojämlikheten begränsar barns drömmar och driver dem istället till en dålig självkänsla och känslor av ovärdighet. Om man verkligen vill angripa fattigdom så skulle man exempelvis kunna göra det med en ekonomisk utjämning och jämlikhet, en annan socialpolitik, bostadspolitik, skolpolitik och arbetsmarknadspolitik. Men för högern har fattigdom allt mer blivit en fråga som behandlas som en ordningsfråga. Mellan raderna vill det nog mest att arbetarklassen ska fostra sina barn. Och inkomst- och förmögenhetsskillnaderna, ja, det är ofta i högerns ögon ett mått för människors olika prestationsförmågor. Samtidigt driver samma partier en rå högerpolitik som ökar inkomstklyftorna ännu mer. Det är också det som gör det så omodernt och förlegat att driva en skattepolitik som med ena handen ökar de ekonomiska klyftorna rejält och med den andra handen föreslår skatteavdrag för gåvor. Vänsterpartiet har en positiv syn på ideell verksamhet som vi menar utvecklar demokratin. Men vi anser att det är mycket bättre att satsa pengarna på den offentliga välfärden som vi alla är med och bestämmer över och som fördelas efter behov än på skatteavdrag för gåvor till vissa utvalda organisationer. Det är positivt att människor ger gåvor till ideell verksamhet, och den ideella sektorn behöver stöttas på olika sätt. Det är en central demokratifråga, och makthavare och beslutsfattare på olika nivåer bör enligt vår mening samverka med det civila samhällets organisationer. Genom att involvera människor på ett tidigt stadium kan beslut som ligger till grund för en hållbar samhällsutveckling fattas.
Vi anser därför att det finns starka skäl till att förbättra och utveckla stödet till civilsamhällets organisationer. Samtidigt vill jag betona vikten av att kommuner, region och stat inte lämnar över det ansvar och de uppgifter som ligger inom ramen för en stark offentlig välfärd till och så går det till offentliga krafter. Om vi exempelvis har hjälpverksamheter som består av stöd och omsorg till asylsökande eller personer i utsatta situationer, så ser vi att detta är ett samhällsansvar och att vi riktar och ökar gemensamma resurser dit där de behövs efter behov. Det handlar om det grundläggande sättet att se på välfärd som jag inledde mitt anförande med. Vi tror på att det är ett gemensamt åtagande med välfärd och inget som ska lämnas över till ideella organisationer. Det handlar om politik för ökad jämlikhet och i grunden om att upprätthålla ett rättighetsperspektiv, vad människor i olika situationer har rätt till, en enskildas välgörenhet. Det gör vi med en mer omfattande skattepolitik och omfördelning för ekonomisk rättvisa. Fru talman, det finns som jag påpekat stora klyftor i samhället och därför är det ju berättigat att fråga vilket sätt det här förslaget kan minska den barnfattigdomen jag precis beskrev. På vilket sätt kommer ett sånt här förslag öka jämlikheten och minska inkomstskillnaderna? Och jag menar att om skattesystemet nu ska involveras, vore det då inte bättre att använda det till att bygga ut de sociala skyddsnäten? Att se till att fler får jobb med en lön de kan leva på? Jag tycker det vore mycket bättre om skattesystemet fungerar som ett omfördelande instrument mellan hög- och låginkomsttagare. Men istället tycker borgarna att ett gåvoavdrag är bättre väg att gå. Problemet är bara att skattesystemet idag är riggat för de rikaste. De ekonomiska klyftorna i Sverige ökar och det löses inte med ett gåvoavdrag. Det ska inte komma från enskildas vilja att skänka pengar utan skatt efter bärkraft borde styra. Människor ska inte behöva förlita sig på att det ska skänkas pengar och gåvor till ideell verksamhet. Vi behöver en stark välfärdsstat för att bygga ett jämlikt samhälle. Och vi ser hur katastrofbudgeten påverkar än idag. Stora skattesänkningar för de som tjänar mest, stora nedskärningar i arbetsmarknadspolitiken och vanliga löntagare som med i facket har blivit av med sin skattesänkning på grund av slopade skatteavdrag för fackföreningsavgiften. Samtidigt slopade samma konservativa trio exempelvis den avgiftsfria kollektivtrafiken under sommarlovet för barn som Vänsterpartiet var med och förhandlade med dåvarande regering. Med den bakgrunden så ser ju det här ett förslag som ett skatteavdrag för gåvor som ett plåster på sårare och form för det klyftor och ojämlikhet det är med att skapa själva. Det finns ju en enorm politisk skevhet i att borgerliga partier vill skapa möjlighet för avdrag för att enskilda ska ge pengar till välgörenhet när samma person inte vill betala mer skatt för att stärka den generella välfärden. Skattesänkningar de vill genomföra leder ju till motsvarande nedskärningar som görs i välfärden. Vänsterpartiet vill att våra gemensamma resurser riktas för en mer ökad ekonomisk jämlikhet. Skatt efter bärkraft borde styra. Det behövs höjda skatter för de som har de största rikedomarna, ärver förmögenheter och gör höga vinster på aktier. Med den bakgrunden vill jag yrka bifall till Vänsterpartiets reservation 1 i betänkandet. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Peter Persson, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag yrkar bifall till föreliggande betänkande, även här med en begränsad glädje över inslag i januariavtalet. Men jag vet ju att efter januari så kommer alltid våren. Så småningom med alla blommor och det vackra. Talman, jag har alltid varit föreningsaktiv. Scouterna, fotbollen, pingisen, terränglöpningen, SSU. Jag är med glädje medlem i IF Norrköping som har spelat alldeles för många oavgjorda matcher den här säsongen. Tyvärr, Jönköping Södra naturligtvis och flera andra organisationer. Varje månad ger jag bidrag till Palmefonden för internationellt arbete för utveckling av demokrati och social jämlikhet i vår värld. Jag köper mina lotter och skänker ibland. Det känns bra. Det känns rätt. Den ideella sektorn är oerhört viktig och den har fått många människor att växa
och just blomma. Därför är det viktigt att politiken här i riksdagen, regioner och kommuner satsar och inte snålar på anslag till fritids- och kulturliv. Fru talman, jag kan min historia hyggligt och vet gåvans roll innan kampen för ett mer jämlikt och solidariskt samhälle kunna vinna framgångar. Jag född 1955. Samma år kom den allmänna sjukförsäkringen. Innan dess så var det frivilliga kassor, ofta ingenting. Till den som skadades på jobbet eller förolyckades i den tidens tunga slit fanns insamlingen bland kamrater att tillgå. Det var en utsatt situation. Det var förödmjukande för de anhöriga. Det skapades en annan ordning. Rättigheter. Att vi fördelade på ett solidariskt och rättvist sätt. Den moderna välfärdsstaten skapade människor som kunde växa istället för att krympa. Fru talman, det är bra att engagera sig ideellt. Det är bra att stödja föreningar med gåvor. Men varför ska alla genom skatteutgift bidra till när någon vill ge? Jag tycker att i det här betänkandet hör faktiskt evangeliet. Markus 12 kapitel. Änkan hade 2 kopparören. Inte mycket. Jesus sa det. De rika har givit mer än hon. Men hade mer att ge. Änkan gav allt hon hade. Hon gav mer än det rika. Fru talman, låt oss betänka dessa ord. Inte minst denna vecka med Kristi himmelsfärd. Tack för ordet. Tack så mycket. Och då går ordet till Erik Westroth, Sverigedemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, inom civilsamhället finns det idag organisationer som bidrar med att mildra många nödlidande och utsatta situation. Och det är ett mycket hedersamt uttryck för känslan av plikt och att vilja hjälpa till och stärka vårt land. Tyvärr ser vi ibland att de offentliga resurserna inte räcker till allt, och då har vi frivilliga och ideella organisationer kunnat bidra med värdefulla insatser vid sidan om den offentliga sektorn. Ibland och kanske allt för ofta ser vi vissa prioriteringar som den politiska ledningen i Sverige gör. Det innebär att vissa grupper inte kvalificerar sig för att falla inom ramen för de statliga stöden och kan leda till att dessa grupper helt faller mellan stolarna eller helt enkelt glöms bort. I den bästa av världen önskar vi att allas våra gemensamma offentliga resurser ska räcka till alla goda projekt och alla i behov. Men tyvärr ser vi att så icke är fallet. I den mån ideella organisationer, många gånger med frivilliga insatser, kan täcka upp och hjälpa till, ser vi absolut positivt på dess insatser. Att därför kunna få ett begränsat skatteavdrag på det belopp som man skänker ser vi som något som kan bära god frukt för vår nations gemensamma målsättningar. Att gåvomottagaren ska ägna sig åt social hjälpverksamhet eller vetenskaplig forskning, samt att denna även ska vara godkänd av Skatteverket baserat på ett antal olika villkor, ser vi som en självklar förutsättning för att inte systemet ska utnyttjas för verksamheter som det inte var tänkt för.
Fru talman, slutligen vill jag poängtera att detta givetvis inte fråntar staten sitt ansvar. Men för att stärka den ideella sektorn, där denna kan bredda samhället och komplettera såväl näringsliv som offentlig sektor med frivilliga insatser, yrkar vi bifall på förslaget om återinförd skattereduktion för gåvor till ideell verksamhet. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Hampus Hagman, Kristdemokraterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, år 2012 införde den dåvarande alliansregeringen i Sverige möjligheten att göra skatteavdrag för gåvor till ideella organisationer som arbetar inom det sociala området. För Kristdemokraterna var det här en stor framgång. Vi hade arbetat länge för att detta skulle bli möjligt. Och det fanns flera skäl till att detta var viktigt för oss. Det handlade om att stärka dessa organisationers viktiga sociala arbete. Det handlade om att stärka civilsamhällets organisationer som fristående från staten. Och det handlade om att uppmuntra privatpersoner att skänka pengar. Gåvoskatteavdraget blev en stor succé. Givandet ökade kraftigt från år till år under varje år som avdraget fanns. De sista två åren ökade antalet som tog del av avdraget med 15% respektive 13%, vilket är helt fantastiska ökningar. Men detta bleknar ändå när det jämförs med de två första åren, då ökningen var hela 30%. Gåvoskatteavdraget var en stor succé, men det var inte perfekt. Det sa vi kristdemokrater redan då. Ungefär samtidigt som avdraget infördes släppte Kristdemokraterna en rapport med vår politik för civilsamhället. Och i rapporten beskriver vi bland annat hur vi vill se att gåvoskatteavdraget utvecklas. Det handlar om att minska administrationen för de berörda organisationerna. Det handlar om att höja beloppsgränsen. Och det handlar om att utvidga avdraget så att många fler organisationer kan omfattas. Här fanns det och finns flera viktiga inspirationskällor runt om i Europa. Tyskland, Danmark, Storbritannien. Faktum är att nästan alla Europas länder har någon typ av avdrag eller reduktion för gåvor. Men det allra viktigaste exemplet och det som kanske är mest intressant för oss att studera är nog vårt västra grannland Norge. Där infördes avdraget år 1999 och i början var det ganska blygsamt, några hundralappar, och det omfattade bara några få typer av organisationer. Men sen kom det att utvecklas och idag är beloppsgränsen över 20 000 svenska kronor och över 600 organisationer omfattas. Organisationer som arbetar med omsorg, med mänskliga rättigheter, med kultur, med miljö, natur och djurskydd. År 1999 var kristdemokraten Kjell Magne Bondevik statsminister i Norge och sedan dess har Norge haft regeringar både till höger och vänster med statsministrar som Jens Stoltenberg och Erna Solberg. Olika regeringar med olika politik på många områden, men samtliga har utvecklat gåvoskatteavdraget. Men tyvärr har Sverige hittills valt en annan väg. Istället för att utveckla gåvoskatteavdraget så att det blev bättre valde den rödgröna regeringen förra mandatperioden att ta bort avdraget helt. Och därför så är vi nu tillbaka på ruta ett när vi återinför gåvoskatteavdraget. Men med en liten förbättring. Den här gången har vi sett till att inte organisationerna som ansöker om att bli gåvomottagare behöver betala ansöknings- och årsavgift. Dessa avgifter drabbade framförallt många mindre organisationer förra gången. Och min önskan är nu att vi ska kunna sluta prata om ifall vi ska ha avdraget eller inte. Och istället börja fundera på vad är ruta två? Hur kan gåvoavdraget utvecklas? Och Kristdemokraternas besked i den frågan är att Norge ska vara vår inspirationskälla. För här i Sverige finns det massvis av organisationer som vill komma in i systemet och det borde de få göra. Jag var medarrangör på ett seminarium om den här frågan här i riksdagen för snart 2 månader sedan.
och bredden på organisationerna som var med visar tydligt att det finns många som vill vara med. Djurskyddet, Järnfonden, Friends, Palestinagrupperna, alla var där. Fru talman, vi måste också förändra vår syn på vad engagemang är för något. Att vara aktiv medlem i någon förening, det är förstås jättefint. Att bidra med sin tid som till exempel frivillig sjöräddare är något som är jättefint. Men det passar inte alla, alltid. Under vissa tider i livet går det bra att bidra med sin tid, men under andra tider i livet så fungerar det inte. Då fungerar det bättre att swisha en gåva eller att vara månadsgivare. Engagemang tar sig uttryck på många olika sätt idag och det ska uppmuntras, fru talman. Vi har sett ett ökat givande under de senaste 10 åren. Det finns förstås många olika skäl till det. Vissa år ökade mer och det kan ofta kopplas till händelser i omvärlden. Ökningen beror också sannolikt på att människors disponibla inkomst har ökat under de gångna 10 åren. Och säkerligen beror det också på att det finns många fler organisationer idag som arbetar professionellt med insamling. Och under 2012 till 2015 ökade det också tack vare gåvoskatteavdraget. Men det finns också undersökningar som visar att samtidigt som gåvobeloppen ökar så står andelen människor som skänker pengar still. Det ligger stabilt på ungefär 6 av 10. Ökningarna vi sett beror alltså inte på att det är fler som ger, utan på att de som ger, ger mer. Dessutom finns det preliminära siffror över 2018 som visar på en stagnation för första gången på 10 år. Jag är glad över att gåvoskatteavdraget nu återinförs. Men låt oss nu sluta bråka om gåvoskatteavdragets vara eller inte vara. Och låt oss följa Norges exempel och brett över alla parti- och blockgränser påbörja diskussionen om hur det kan utvecklas och förbättras. Hur fler organisationer kan omfattas, hur de onödiga beloppsgränser som finns kan tas bort och hur totalbeloppet som är möjligt att göra avdrag för kan öka. Med det yrkar jag bifall till skatteutskottets förslag, fru talman. Tack så mycket för det. Och på Hampus Hagmans anförande har Peter Persson, Socialdemokraterna, begärt replik och ordet går först till Peter Persson. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har 2 frågor att ställa till Hampus Hagman. Hampus Hagman talar mycket om att uppmuntra det privata givandet och givmildheten. Och fru talman, i sak har jag väl ingenting att invända mot engagemang och givmildhet. Men jag vill fråga Hampus Hagman, vilket tycker Hampus Hagman är störst? Att skänka 20 kronor, 200 kronor, 2000 kronor eller 20 000 kronor? Vilket anser Hampus Hagman är den största gåvan? Det andra är, jag har med intresse följt alla skattepolitiska debatter här i kammaren under flera år. Och jag uppfattar, fru talman, ett oerhört engagemang när det gäller det som benämnes skatteutgifter. Således att sänka skatterna. Och jag vill, fru talman, fråga Hampus Hagman, vad tycker du att läget är idag i svensk ekonomi, svensk finanspolitik? Har vi ett utrymme att ytterligare sänka skatterna och minska omfattningen av det gemensamma? Eller har Hampus Hagman en annan uppfattning? Det skulle jag vilja ha svar på, fru talman. Tack så mycket, Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag börjar bakifrån och kan direkt svara Peter Persson att frågan är felställd. Det finns nämligen ingen motsättning mellan att sänka skatterna och ta ett större gemensamt ansvar.
Därför att sänkta skatter, Peter Persson, det leder till att fler jobbar. Och när fler jobbar blir kakan större. Och då kan vi satsa mer resurser på sjukvård, på polis, på barn- och ungdomspsykiatri. Allt sånt som den socialdemokratiska regeringen har låtit förfalla under den förra mandatperioden. Till exempel ser vi det när vi tittar på hur sjukvårdsköerna har utvecklats. Det finns ingen motsättning mellan sänkta skatter och ökade satsningar på välfärd. Den andra frågan, den första frågan snarare kanske, vilken är den största gåvan? Ja, det är väl möjligtvis en filosofisk fråga. Men svaret på den frågan är väl att det får vara upp till den enskilde. Det beror ju helt och hållet på vilka resurser den enskilde har. För en student kan en gåva på 100 kronor vara en mycket stor gåva. För mig och för Peter Persson är det kanske absolut inte en lika stor gåva. Tack så mycket, Peter Persson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det var utomordentligt intressanta svar som Hampus Hagman gett mina frågor. Således, sänker du skatten, sökar intäkterna till det gemensamma. Alltså med denna slutsats, så SKL där borta, var lugna. Allt ni pratar om när det gäller demografin, alla tillskott som behövs för att klara vården och omsorgen och skolan, det löser ni lätt. För talman, man kan åka ner till Hampus Hagman och få rådet, receptet utskrivet. Sänk skatten i Göteborg med 10 kronor och omedelbart så blomstrar Sahlgrenskas operationssalar och förskolorna fylls med pedagoger. Och till och med Gais börjar vinna matcher för de har fått förstärkt föreningsbidrag. Alltså, det är ju så att den, fru talman, neoliberala politiken har satt klona hårt in i KD och även dessvärre Hampus Hagman. Man tror att skattesänkningar är lösningen på alla samhällsproblem. Det finns inte något problem som inte kan lösas genom dylikt. Och sedan svarar ju Hampus Hagman också på min fråga. Vilket är störst värde på gåva? 20 kronor, 200 kronor, 2000 eller 20 000? Det är upp till den enskilde att bedöma, svarar Hampus Hagman. Ja visst, men jag och Jörgen Hellman och du och andra, vi ska betala den generöst den som skänker. Tack så mycket. Tack. Hampus Hagman, Kristdemokraterna, slutreplik. Tack, fru talman. Ja, om Gais börjar vinna fotbollsmatcher för att vi sänker skatten, då är jag nog beredd att höja skatten, fru talman. Men det är kanske inte det som är kärnfrågan här. Peter Persson påstår att jag tycker att alla samhällets problem löses med hjälp av skattesänkningar. Det är inte sant. Det har jag inte heller sagt. Men på frågan om hur fler ska arbeta och hur vi ska få mer resurser till välfärden, så ja, skattesänkningar stimulerar arbete och arbete skapar välstånd och resurser till välfärden. Det här med att gåvorna ser olika stora ut beroende på vem det är som skänker dem, det är en viktig frågeställning. Och det är också ett viktigt argument för att ta bort de onödiga beloppsbegränsningar som finns i det system som nu återinförs. Det är ett argument för att fortsätta utveckla detta system. Därför att det finns idag en begränsning som säger att den minsta enskilda gåvan får vara 200 kronor. Och det kan ju tyckas vara lite konstigt. Det kan jag hålla med om när medelgåvan är 100 kronor. Vi behöver utveckla det här systemet. Det är inte perfekt. Det är ruta ett. Nu hoppas jag att vi kan diskutera vilka förbättringar vi ska göra i detta. Tack, fru talman.
Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat. Och det finns inga fler anmälda talare. Är debatten med anledning av skatteutskottets betänkande 21 återinförd skattereduktion för gåvor till ideell verksamhet avslutad? Svaret är ja.